Hej på jer og velkommen til en ny video af Du til Selvinspiration. Og en ny video om duschtvål. Knottvål som man kan leka med eller helt enkelt duscha med. Og det er veldig enkelt at gøre en sådan her tvål. Det behøves bare tre ingredienser som man har altid hjemme. Utover det har jeg anvendt lidt livsmedelsfag for at få til den her fine färgen igen. Og hvordan det fungerer vi ser en ny. Så det som behövs alltså är bara tre ingredienser som ni har hemma, det är stärkelse, sen en neutral olja som inte luktar, till exempel raps eller solrosolja, och bäst är en favoritduschgel eller shampoo. Jag använder det med mangolukt och jag använder också lite livsmedelsfärg. Det behövs inte, om ni inte har det hemma så spelar ingen roll, jag färgar det bara lite sen. För att det blir väldigt blekt genom stärkelsen sen. Men ja, har ingenting med konsistensen att göra i alla fall. Börja alltså med stärkelsen. Jag mäter upp det hela med en matsked. Jag börjar med 4 matskedar stärkelse. Det är lite svårt att mäta upp stärkelse alltid, därför jag kommer kanske ha i mera sen. 3. Och 4. Så. Sen använder jag oljan. Och jag bifogar 2 matskedar. Om ni vill ha en större mängd så kan man såklart fördubbla mängderna helt enkelt. Så. Det var det och nu ska jag blanda ihop det hela. Så, nu har jag rört det att det blev en len konsistens, men det är alldeles för flytande. Därför tillfogar jag lite mer stärkelse. Det beror alltid på temperaturen och sånt. Och jag tillfogar så länge stärkelse tills konsistensen är lite smulig. Det blir lite fastare i konsistensen. Men inte helt rätt än. Det saknas lite fortfarande. Ni ser att det är rätt fast redan. Lite som mjukt smör. Men jag vill ha det ännu lite fastare. Så, nu har jag haft i stärkelse så länge tills konsistensen blir så här lite smuligt att det fortfarande håller ihop, men att man då får smulor helt enkelt. Ja, det är rätt torrt egentligen. Och nu har jag i en matsked duschgel. Så nu tar jag mina händer till hjälp och knådar in duschgeln. Så. Egentligen är min knottvål färdig nu. Det går att riva isär så man kan ta mindre bitar helt enkelt och använda dem. Men jag vill ju färga min lite till så att jag får ursprungsfärgen igen. Så, alltså nu har jag använt livsmedelsfärgen och knådat in den och så får jag tillbaka min ursprungsfärg helt enkelt, en gul-orange helt enkelt. Ja, min knottvål är riktigt skönt att ta på, sidenlig. Jag är väldigt nyfiken på att duscha med den.
Man förvarar det hela i en tätslutande burk så att den inte torkar ut. Ja, lämna mig gärna en kommentar, tumme upp om ni gillade min video. Om ni har flera idéer eller önskemål, skriv det i kommentarerna. Prenumerera på en kanal och så ses vi nästa gång igen. Hej då!